Nej, nu! Ja, jag ska trycka på den skidan. Vad heter det nu igen? Dalskidan. Dalskidan. Så nu får jag inte hålla trycka på vänster. När jag vänder mig trycka på höger. Så jag kan zigzacka ner. Och jag är livrädd. Och jag känner att jag håller på att dö. Och jag vet att jag kommer att krocka med träd där nere. Så att, ja. Jag kastar mig in i döden, kan man säga. Go for it, Molly. Alltså jag kommer kanske krocka med dig. Var beredd på det? Ja, jag är beredd. Ja, det såg ni hur det gick. Det är så det kommer att stå hela vägen ner. Första gången i backen ever. Kanske sista. Vad ska man säga? Kallt som fan är de händerna. Sa inte din mamma att du skulle älska åka skidor? Jo, men jag är lite rädd för höjder. Och jag är lite rädd för att det går för fort. Jag inte har kontroll. Jag vill gärna ha kontroll. Okej, nu det kommer ju till räddningsbrottet. Jag kommer vara så jävla bra på att resa mig. Men jag tyckte det var svagt där med dalskidan, är det? Ja, det var jävligt smart med dalskidan.